mobile for the champion. Ja. Ja, bra. Det var några här som visste. Ja, bra. Jag tänkte att ni skulle hjälpa mig lite med den. Vill ni? Ja! Okej, jag har två saker jag måste tänka på. Den första jag sjunger så högt ni bara kan. Kan ni det? Ja! Vi provar. Hey now, work it out. Champion, champion. Don't stop, keep it up. Champion, champion. Bra! Och sen jag sjunger. You got to go for number one. För att alla tar pekfingret här i luften. Får jag se? Alla där bakom så här. Vi provar. You got to go for number one. Det är bra!